applåder allesammans och välkommen till Gröndal i Eskilstuna. Idag är det diskodans som är ett helt underbart och fantastiskt event. Jag har pressackordering så jag ska vara här och filma lite idag. Jag tänkte, varför ska inte ni bara få följa med? Det är det här som är roligt, det är massa rykande däck och det går på bred ställ kan man säga, lugnt. Men nej, lugnt är det väl inte heller, men det går jävligt bra. Det är bra anordnat, bilarna bara mater på. Ett riktigt jäkla bra event helt enkelt. Så att vi ska gå runt och kolla lite och sen får vi se vad som händer. Vi kanske träffar på lite härliga människor, ser fina bilar. Ja, det är en folkfest utan dess like. Så kan man säga. Så välkommen hit, nu kör vi igång och glöm inte att prenumerera. Välkommen! Bättre än en 740 det här. BMW Power. Fint det här. Väldigt mycket så att springa fram och tillbaka för att få bra vinklar och hela den biten som du säkert förstår. Men nu har jag tagit mig på andra sidan här, eller ungefär i mitten av banan, så vi får se om de kan walltappa lite här, om vi kan få med lite sånt. Och sen kör vi bara vidare. Ja, nu har jag liksom lite, jag har blivit lite anfådd om man säger så. Jag fick ju springa, men man kan inte bara gå och lunka över banan för då kan man bli överkörd. Men vi kör vidare, får se vart vi landar helt enkelt. Kropp och själ, ja. Det kan man säga, det är inte så farligt som man tror.
vältränad för att äta glass. Det är liksom drömkroppen. Alla har drömkroppen. Man ser ut så här ändå. Ingen. Ja, välkommen till GTR. Det här händer. Mackan, har du sett något ballt? Jag kom nyss. Bara ballt. Bilen. Här är bilen. Nexus-loggorna sitter kvar. Vi var ju ute på Nexus. Vart kan man se där då? Det kan man se på Tappat som barn på YouTube. Har du lagt en klipp där då? Ja, fem delar. Sex delar. Jag har sett varenda klipp. Har du gjort det? Sköt jag med dem. Det är inte ett enda festklipp. Mycket poliser. Ja. Mycket poliser var. Tyskarna gillar inte oss. Jävlar, tjena! 10-12 kommer vi, 10-1 kommer vi vara ute och sladda lite mot hard här idag för att vi ska visa vart skåpet ska stå. Och oj, nu kommer grabbarna här på rad och det är jävla fart in! Och jävla fart in i första böj och Rickard Ivars ligger här och jagar i arslet. Oj, jävla vilken smäll! Och det smäller till och det flyger delar överallt och nu över till studion. Hej! Nej, en bara dåligt skick. Ja. Har jag någon finna? Nej. Vad sitter du på? Nacken. Gör igen. Det är driftande bilar, det är motorcyklar på bakhjulet. Trevligt folk. Allting är liksom så bra och vädret är helt toppen. Alltså det är jättevarmt, det är sjukt varmt. Men det är bättre att det är varmt än att det regnar, tycker jag i alla fall. Jag tycker om sol framför regn, om man säger så. Men jag tänkte att vi ska ta avsluta den här vloggen här och nu. Nu har vi varit en liten sväng här och kollat runt. Vi ska umgås och vara lite trevlig med följare, bekanta. Ja, jag ska bara gå runt och mysa helt enkelt. Men hur som helst, glöm inte att ni är grymma. Gör inte det här, för ni är sjukt grymma. Ni ger mig ett sånt sjukt bra stöd. Och ja, det är jättekul. Tack så mycket. Vi hörs lite senare i nästa klipp. Hej då!